dricka? Man dricka då? Går för Lund då? En ölhållare, det är något man saknar nu. Ja, det var fint. Ta den i din. En, två, tre. Ja. Då ser det så ut under vatten. Hello.
Tyckte anakondan rörde sig lite? Precis. Nej. Ja, precis. Ja. Då kommer man hit bränsle, ja. Släng gunga där. Ja, det är försen. Förlåta! We'll be right back.
Jag ska med Mass bo där uppe. Han har haft väldiga bekymmer. Han bor jämt i skutt, vet du, så han mår inte så bra längre. Var är Camilla då? Var är Camilla? Var är Camilla någonstans? Var är Camilla? Hon fastnar i vassen där borta. Okej. Ja, nu ser jag någon. Kom och. Ses om ett par timmar då. När du gapar till lite.